die 80er, aber ist egal, irgendwo. Das ist jetzt natürlich schon auch voll geil. То пукання, державне сознання, пукання на грубістя. Dalej idziemy, Michał? Tam jeszcze? Nie? Sonen sitter där. Då stod vi här för att kolla. Då eller få igenom någon form av lag. Det är massor med pengar bakom. Also an initiative and act. They took the Biden administration fixed the act. Ja, och det är pengar. Stämmer.
Det är de som ska få pengar. Och
De har kvällstidningar men de har massor med